I'm hot. Behöver medic framme vid trädet. Ryck fram till träden. Jag åker man, jag är skadad. Tackar. Kom bak här. Jag får hjälpa sig väl. Åk man. Kontakt i skjulet låter det som. Erwin, stå still. Stå still, leder. Ja, ja, kan rädda alla tre samtidigt. Räcker om mig igen. Nej, jag fräsch, blir skadade. Tack. Bra, vad till nästa. Du är en kallbacke. Inte skadad. Här släppar. Aktar du. Jag tar du max. Det är så. Ge mig träd att hänga på så jag kan. Fan. Du max har skadad. Tackar. Har vi några skador alla med? Alla nu, bly i luften, bly i luften, eld i målet. Slut. Vad sa du? Ja, jag är combat. Ja. Oh. User in your channel timed out. User joined your channel. Engage that building. My TS hangs, but I'm back. Jag tar saker. Är det någon som tar tvik? Okej, okay, uppsikt västerut, vi kan bli flankade. Ja, det är bra, lägg eld bara för fan. På skjulet framför. Har du ryggen för ett skjul kvar? Ringa på ett skjul. Okej, okay, det är bra. Du, vi kan bli flankade. Vilket torr, jag har supermagasin. Kan ta mig. Ta mig en ryggare, Karlback. Ja. Nej, mina knappar är inte för... Eller vänta, den där kanske inte. Nej, den här. Nej, du får en knapp på mig. Släng in ett eller två. Okej. Stridsparsvis nu, ansatsvis. Ettan springer. Är du med? Där du ligger, där var det. Okej, då ettan springer. Tackar Walkman. Ettan klar. Okej. Ska du gå? Jag riggar nog bra. Kallbak. Ja? Jag har fler sen om du behöver. Ja, du får. Tvåan spring. Ja, det är vi måste dra. Ja, visst. Ish, ish, ish. Det fan, hit fram. Lägg eld i målet, va? Ligger träffad, medic.
Jag måste ha tropisk kontakt här. Shit, vi är ute till vänster nära, han står och kollar på oss. Knäpp honom. Ja, ah, men jag är på laddan. Han är död. Sjukvårdare, Brigen skadad. Medic. Var du kvar och komma? Ja, där får han ifrån mig redan. Där får han bland annat. Nej, han flash är skadade. Sådär, Regan. Sådär, ingen är död än. Alla lever. Ja. Ja, det är gott. Fan. Jag slutar med. Ja, se till nu så att alla har eldställningar mot det här skjulet. Backa om ni behöver ammo. Jag tar min ryggsäck. Hur fan gör man det då? Med ace-knappen. Ah, okej. Okay. Hur många mag har du, Walkman? Ja, 10 kanske. Carlberg, kolla inte på mig. 152. Kavalak, de rör på sig. Var med nu hörni. Koncentrera, fokus. Ish, logg upp. Kom med. Vi är strax framför. Nej, ni är på fel håll. Härifrån är det 147 i alla fall. Men vi går på 250 grader. Vi kollade upp ett skyttevärn som sitter bakom oss. Okej, ni sidan täcker flanken. Okay, kom ihåg det. Nej, det är verkligen så smart att gå hukade. Ja, vänta, vänta. Stående. Du blir trött av Rigge och sitter ner. Okej, kolla om. Kolla om. Åh, halt. Ja. Durmax, du täcker där. Täck framåt alltså. Fattat. Medic, vart är du? Jag är. Det är precis förbi. Där. Morfin. Jag håller i min sektor också. Varsågod. Lugget. Tack. Klar. Yes. Kommer här. Accepta please.